SAP, Svenska Arbetarparti. Jag är en ynklig stackare, knappt mera än en skit. Låt mig bli permitterad, jag ska ta mitt pick och pack och skaffa mig en bostad i någon mysig AMS-barack. Och skona mig från frestelser av alla hemska slag, att strejka och att bryta mot Svea rikes lag. Och skänk mig fler poliser med pansarfordon, ifall pöbeln och packet skulle våga dra sig ton. Och skulle jag bli mosad vid min härliga maskin, bestå mig med begravning, jag ska dö med taxamin. Men får jag ändå leva tills jag haltar som ett jon, så skänk mig ett fång rosor vid min förtidspension. Och hedra fader Wallenberg på det att han må bli förste hedersmedlem i vårt arbetarparti. Till honom och hans drängar sätter jag min lit. Ty jag är en ynklig stackare, knappt mera än en skitstövel. Tryggare kan ingen vara än kapitalet ut i Svea rike, för de har nån att hålla handen så det ej går galet med profiten nu i krisens dag. De sätter hela sin tillit och tro till ett beprövat och samarbetsvilligt sto. Det är den ökända hästen från Troja, kapitalisternas femte kolonn. När proletärerna skakar sin boja, står hon beredd för att stämma i ån. Där sitter ryttmästar Palme i sadeln, professionell är hans samarbetsritt. Han får applåder från borgan och adeln för att han gjort deras öde till sitt. Han slipar sporren och utbrister såja! Och Hjalmar Branting, han ler i sin grav. När som den ökända hästen från Troja till stränga spel går i klassförsoningstrav. Socialfascisterna står ej alena när de spelar upp sin politik på legalitetens ynkliga arena. Har de en beundrande publik, och VPK applåderar var gång som hästen gör några skenradikala språng. Det är den ökända hästen från Troja som står i LO-fascisternas stall. I ryttargången hörs VPK oja, och de har socker i fickorna ifall att hästen skulle vara möjlig att tämja. Det är en sann reformisternas dröm. Med kraken lever de gärna i sämja om de får chansen att hålla en töm. En socialdemokrats pappegoja med stora skygglappar salig i tron, att av den ökända hästen från Troja ska bli en verklig kamporganisation. Arbetare, ni som mig vill kröka nacken, vild strejk är den väg som vi ska gå. Men slut leden fast, för där på stallebacken sadlar kvisslingarna redan på. Men när hon står där och skrapar med skon, kamrater släpp ej den djävulen över bron. För om den ökända hästen från Troja får chansen, rusar hon till i galopp för att få sprida sin nederlagsgoja och för att hastigt på strejken få stopp. En enad arbetarklass, det är spöket.
som fruktas mest utav VD och pamp. Vi vänder ryggen föraktfullt åt öket och för till seger vår rättvisa kamp. Låt kraken stå där vid porten och höja och slå bak ut av förtrytelseblick. Men från den ökända hästen från Troja har vi fått nog av förräderi och svek. Välkommen till Storsien, Jansson. Det var sjön Årlander som tillät generalerna att bygga läger utan något besvär. Kanske jag som inte tjänade så mycket på det, men för andra var det nog en god affär. Det var krig i Europa, arméer var på marsch, och ett land som vårt fick träffa sitt barn. Att inte binda upp sig till någon deras sida, linjen skulle vara neutral. Därför byggde regeringen läger för alla de som tvivlar på att Finlands sak var vår. Kanske folket inte tjänade så mycket på det här, men för andra var det nog en god affär. Det var i Storsien vinden vid Stenseleby, till Öxnered, till Kåvaksberg och Sveg. Som aktiva antinazister fördes bort, medan Hitler gick skövlande fram. Dit kom murare och svarvare som kämpat i sitt fack mot försämringar, mot krigshets och psykos. Typografer och smeder, ja helt vanligt folk, och nazisterna spacerade fritt. Man kan ana den ökända hästen från Troja, med angivare lite överallt. Kanske folket inte tjänade så mycket på det här, men för andra var det nog en god affär. Kanske folket inte tjänade så mycket på det här, men för andra var det nog en god affär. Mm. Genom livet och tror att Palme för vår kamp, stanna upp ett tag och grubbla. Kanske är han Sveriges största pamp. Största sossen vänner, var står pampen vänner? Undran och skräck jag känner, var Donald och par. Ja, sossen broder, ser du pampen syster? Han har nog glömt dig eller gömt sig för dig och mig. Stopp, stopp, stopp. Solidaritet och trygghet, att kunna sig försörja, det är sosses stolta mål för att kråset sitt får smörja. Håll tillbaka lönekraven, krisen kräver disciplin. Sträng och Bohman ordinerar samma bästa medicin. Så säg mig, var står sossen vänner? Var står pampen vänner? Undran och skräck jag känner, var? Jag undrar gott, var är sossen broder? Ser du pampen syster? Resultat av 40 år visar klart vad sossen står. När Hans Eriksson låg och bada ut i Spaniens varma vatten, kunde man i graven se Francisco Franco ta av sig hatten. När Salén och Broström talar, facket knäpper sina händer och ber en bön med staten, sen stängs varven ner till sönder. Säg mig, var står sossen vänner? Var står facket vänner? Undran och skräck jag känner, var? Jag undrar gott, var gör facket broder? Ser du facket syster? Pampen som är vackert säger alltid, ta vackert.
Eloluia. Nu har borgarna tagit makten, Palme talar stora ord. Sänkta priser, jobb och daghem, allt ska tas från de rikas bord. Men i Göteborg höjs skatten, det sociala rustas ner. Palmes ord om vägen lätt när man på verkligheten ser. Så säg mig, var står sossen vänder? Var står pampen vänder? Undran och skräck jag känner, var Jörn har gått, var gör sossen broder? Ser du pampen syster? Det blir lika galet även om sossarna vinner valet. Har de gjort något bra? Susanna. Varit åtta tag? Susanna. Med bara bog? Susanna. Så långt man såg? Susanna, är de någon tröst? Ah, nej, nej. Säg krisens dag? Nej, nej. Får de din röst? Nej, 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 med rösten får de mig. Pappa, är sossen röst? Nej, nej. Intill sin död? Nej, nej. För han blir kall? Nej, nej, han är gott och bad en pamp. Så säg mig, var står sossen vänner? Var står pampen vänner? Undran och skräck jag känner, var Dörna gott, var gör sossen broder? Ser du pampen syster? Skatten fixar Gunnar Sträng så att du blir utan peng. Sossen ljuger, han är reformistisk, han är Sverige. Får bygga så billigt och lönsamt det går.
Och du Bengt Häggrop, du ska öka vår vinst och sänka lönerna på Arendal. Med gnistor från svensk med stammer och dål, med skölden från balkar och stål, med hammarslag och med släggårds kras, sliter jobbarna på Arendal, på varvet Arendal. Men några personer som får bra betalt, som kallar sig för jobbartalesmän, de som slipper att svettas på ett verkstadsgolv, tänkte ut hur lönesänkningen skulle ske. Sossarna på Arendal, de sa att månadslön var bra för oss, men lönen gick ner, vi blir värderade som djur. Nu ska vi buga och krysa och slita hos oss, och vi får ändå inte lönen som vi förut fått, sa arbetarna på Arendal. Ilskan den stiger, det ropas någonstans, vi går inte med på det här. Det är kniven mot strupen när fruga och barn ska försörjas med mindre i mitt lönekuvert, med mindre i mitt lönekuvert. Vill strejk, det är vägen för oss. De jävlarna ska få känna på att det blir inga vinster och ingen profit, där ingen jobbar här på Arendal, här på varvet Arendal. Det var den dagen då strejken bröt ut som vi verkligen fattade vad som hade hänt. Månadslönen var en bluff. Stressen och hetsen som ackorden drar med sig skulle finnas kvar. Vi skulle ju bli meritvärderade gubevars. Men det som gjorde oss mest förbannade var att de hade sänkt lönerna för oss. Det var sant som en del av våra jobbarkompisar hade sagt. De hade delat ut flygblad om detta flera gånger. Och nu gick vi med dem. Vi valde in flera nya kamrater i strejkkommittén också. Ja, vad sossarna hade lyckats med, det såg vi ju. De hade varit med och sänkt lönerna för oss. Men det enda som kan få kapitalisterna att gå med på något, det är att man slutar jobba så att de inte får någon vinst. Det var väl därför borgarna och sossarna och VPK hetsade som galningar mot oss. Och inne på varvet började sossarna ge löften till höger och vänster. Det var många som lyssnade på dem, och det hade vi inte räknat med. Därför gjorde vi ett misstag. Men nävarna knutna rusar de ut, inne står de tvekande kvar. Innanför gallergrinden tas de om hand av de köpta socialfascisterna. Och strejken drog ut på Arendal. Strejken blev ett fiasko, sa sossarna och log. Sen så började de rensa ut. De sparkade elva som försvarat sin lön. Nu härskar ordning, men en tanke har fötts bland arbetarna på Arendal. På Arendal i oktober 72, ett hundratals arbetare, att när vi jobbarna på Arendal, på varvet Arendal. Det var vi som lärde upp dig vid maskinen, minns du det? När du ung och finnig gjorde din bejublade entré. Och det var inte värt att du sa någonting tvärt, för då var du inte värd mycket mera än en fjärt. Gamle gosse, det var andra tider det. Minns du det, säg minns du det, gosse minns du det? Eller har din bakdel blivit allt för bred? Men snart blev du intresserad för att slåss för våran rätt, och du sprang på alla kurser och blev slipad i ditt bett. Och käften din blev smord, den blev smord med stora ord, som spruta ut med ost och korv kring vårat matsalsbord, om jämlikhet som ökar vitt och brett. Minns du det?
sig, minns du det, gosse, minns du det? Eller har din bakdel blivit allt för bred? Så vi valde dig i klubben och du lovade och svor. Nu ska fan ta frikadellerna på bolagets kontor. Vi gladdes av att höra att det var du som skulle göra att du var inte den som smög omkring med rävar bakom örat. Säg, minns du än ditt löfte, käre bror? Minns du det, säg, minns du det, gosse, minns du det? Eller har din bakdel blivit allt för bred? Gosse, minns du oss kamrater, vi som ännu knegar här, vi som lämnades i sticket och som nu går här och svär? Du var det hopp som fanns och vi undrar ju till mans om du än idag kan minnas vem som gav dig din chans och vem som har betalt din karriär. Minns du det, säg, minns du det, gosse, minns du det? Eller har din bakdel blivit allt för bred? Så idag när vi strejkar och maskinerna står, se då kommer du tillbaka efter alla dessa år. Med kostymen ren och sträckt och du hejar glatt och käckt och du läser lagen för oss så förbannat skamlöst fräckt. Men gosse, man får skörda vad man sår. Fick i käften, det gjorde honom lek.